Och vi välkomnar er ytterligare en gång till matchen mellan Vätterbygden och Norrköping. Kresmanovic ut på kanten för Busatlia in i mitten, och det där går snabbt, och det där blir väldigt fint av Halvarsson som stöter in två nya poäng. Trepoängsförsöket blir lyckat! Emina Busatlia! Passningen blir misslyckad framåt. Pellander. Stil från Halvarsson. Trepoängsskyttet. Urström! Ja, men... Ja, tackar jag! Gardner. Passar vidare upp för Krismanovic. Till slut trepoängsskytte. Busatlia! Och vad är det som händer? Nytt trepoängsförsök. Och publiken ställer sig upp och säger jo tack! Vad är det som händer? Jättebra block av Norrköpings spelare. Här kommer möjligheten att vända. Och två poäng, viktiga sådana. Lovisa Järn. Försök att ju valla den med planket. Hade varit så snyggt. Nej, hon har inte kommit igång med trepoängsskyttet. Sofia Hägg. Här kommer två poäng åt andra hållet. Sofia Pellander. Snabbt spel, kvick. Mycket, mycket boll. Och här har vi för övrigt då två poäng av Louise Halvarsson. Men Karaglan. McCorkle. McCorkle kommer förbi. Ja, det är jättebra. McCorkle. Och där är hon väldigt fri. Ja, till slut är ju en till trepoängare. Och vet ni inte vem det är, så är det Emina Busatlia. Jajamän. Ja, den där passningen blir slarvig, men den hittar ändå fram till Urström till slut. Trepoängsskytt. Gardner, Gardner, Gardner. Oj, oj. Det är viktiga poäng för Vätterbygden om man ska vinna under den här lördags eftermiddagen. Trepoängsskyttet. Burnett. Ja, det där är superintressant och viktigt. Och med sekunder kvar så är den här matchen över, och Vätterbygden går vinnande, vinner 67 mot 60 och tar alltså sin tredje raka seger